Ja, här ska jag visa lite saker som jag har själv lärt mig nu på sista tiden. Så att jag använder ett program som heter Scribus som är open source och går att ladda ner på de flesta format. Och här är en mall som vi ska ha med oss när vi ska renovera timmerhus. Så det är olika saker man ska boka för och fylla i och så vidare. Jag vill visa er finesserna med stilhanteraren. Till exempel har jag två rubriker här. En som är storlek 16 och en som är storlek 14 här. Det är de här två olika. Och så hur mycket, här är hur mycket det ska vara ovanför och under paragrafen och så vidare. Men sen har jag länkat de här till en. Den är baserad på teckenstilen och rubrik. Så att paragrafstilar är en sak och sen så kan man länka. Så om jag går in här och då är det på rubrik, då är det robot då. Om man till exempel ändrar till Poppins. Så ändrar de både rubrik 1 och rubrik 2. Liksom fast det är två olika saker. Så att det är ganska fiffigt tycker jag. Och gå tillbaka så. En annan sak är att här har jag gjort två kolonner. Och det gör man med. Med den här två kolonner har det mellanrummet mellan. Så. Och så kan man göra flöde mellan två olika textblock. Liksom den här är länkad till den här. Och sen så en annan grej jag ska visa er. Det är de här listorna här. Jag vill ha en lista som börjar med 1. Först ska det vara någonting man kan bocka för. Sen ska det vara 1. Sen ska det vara mellan A, B, C. Och sen så efter det så ska det vara liksom 1, 2. Ja, alltså 1, 2. Ibland 3 kanske. Ja, där. 1, 2, 3. Så här romerska liksom. Och sen så ska det börja på olika. Så att man ska se en viss typ av hierarki. Så ska liksom flytta sig varje så här. Och sen så vill jag ha någonting som en text man kan liksom fylla i. Så allt det här gör man på ett ganska enkelt sätt med listor. Så du har gjort första listan här. Är den som går mellan ett. Ja, det är liksom numrerad lista. Prefix, då är det en fyrkant där. Och som jag har hittat på. Som finns i de flesta typsnitten. Så att jag har lagt ett mellanrum efter här. Och sen en punkt här efteråt. Och den är baserad på bröd. Alltså teckenstilen bröd. Så det här, det är samma sak här. De här alla tre är baserade på samma sätt. Jag kan lätt ändra typsnitt som ändrar alla de här. Ja, men sen så det här hierarkinivån är ganska intressant också. Så det här är första listan då. Och här är med tab att den ska börja på. Den börjar här på 14. Och sen så efter det så blir det punkter här. Ganska bindestreck så får man se skillnaden. Men jag vill ha punkter efteråt som man kan fylla i. Så det är den. Och sen så den började på. Den här börjar på 14. Och sen så den här börjar på 18. Och den här börjar på 23. Så det är bara. Det är vad texten. Själva texten börjar. Om man ser lista 2. Det är samma sak här. Att den är baserad på bröd. Och den är baserad på lista. Det är därför den hamnar under lista här. Baserad på lista. Och sen så är det här. Jag har gjort en liten pil här nedåt så att man vet att det är liksom, ja, en ny del som är under någonting annat. Ja, så det är punkt och så vidare. Och sen så lista 3, då är det sådana här siffror. Ja. Men till exempel om vi ändrar nu det här teckensnittet på de här då. Då kan vi till exempel ta Laura. Så sen det ändrar där och där eftersom den här är också baserad på bröd här. Så det är en paragrafstil och en ja. Så den här fick inte de här pilarna med sig. Så som de kommer tillbaka som vi ändrar. Men just det där. Och sen så hade vi Liberation Sans.
Ja, här kommer pilarna tillbaka. Ja, det är inte så mycket mer. Jo, det är mycket mer att säga, men det är väl, jag ska inte gå för djupt i det här. Det finns också stilmallar, eller just det. Här för att snappa olika. Och så som mallsidor, så då är det, kan man skriva liksom någonting här utan en liten logga som hamnar där.